Då ska vi se vilken lutning har vi här då i den här uppgiften. Och lutning det kan vi kalla som ett k-värde. Det är detsamma som med förändring i förändring y-värdet genom förändring i x-värdet. Alltså, vi kan skriva det här som y2-y1 minus x2-x1. minus x1. Och Det här kan vi också skriva på följande sätt. Vi kan skriva det som funktionens värde här. I f av a plus 1 minus funktionens värde här i f av a minus 1 Sådär. Och så sen tittar vi på skillnaden mellan de här x-värdena. Här så har jag x-värdet a plus 1 Och här så har jag x-värdet a minus 1 Så ska jag ha parentes a minus 1 Sådär. Och det här, f av a plus 1 minus f av a minus 1. Det är detsamma som 3. det här är 3. Och här så får jag skriva, vi måste förlänga den där tror jag. Vi har a plus 1 minustecken före parentes. Ta bort parentesen, byt alla tecken så det blir minus a. Sen blir det plus 1 där. Så det här blir 3 delat med 2. Så svar. K värdet är lika med 3 halva eller om man så vill 1,5.